Mycket bra. Ja, mycket fint. Ja, Ulla-Bella, kan du försöka också? Ja, det kan jag. Nu ska jag. Ja, jag är beredd. Ja. Åh, ja, vi kan Ulla-Bella med sekreterare. Nej, det kan du inte innan han är färdig. Sätta här och komma möjligtvis tillbaka om en stund ungefär. Du kan undra hur det kommer sig att världen består från sådana försigkomna gubbar som ingenting förmår. Du var kvarlig direktör och chef och president som du hittar ut i maktens korridor, om du förstår. Så döljer sig en kvinna och hon vet alltid bäst. Jag ska säga det, det gäller såväl öst som väst. Jag kan tyda diagram, jag kan skicka telegram och skriva brev till myndigheterna som aldrig kommer fram. Och det andra kan jag också, det ligger ju i tiden och planer jag fint. För min rösten är som silen, jag behärskar fjolspråket. Han har över dialekter, det är så jag vill känna båda direktörer. Ja, men tomma rätter mot och kulturella bieffekter som går samlade kan allt utan tolken är fanör. Jag kan underteckna papper för min hand är så fint. Jag kan röta skrivbordslådor, läsa pet och trycka knappar. Jag kan vänta blomsterlådor och sortera chefens lappar. Jag kan stå i katalogen, hitta rätt från alla nummer. Jag kan såga ben med såg, jag kan tillreda en huvud. Jag kan splitta med fingrarna och läsa mellan rader. Öppna fönster på kontoret om det blir så många rader. Det ser ut mycket annat, jag är mycket duktig, även mycket mediterande. Väldigt massa jobb har jag haft för stup bekvämta. För jag byter plats där chefen min blir alltid irriterad. Men en topp och besked och löftig direktör skulle faktiskt aldrig någonsin falla Ulla-Bella in. Nej, i så fall ska det vara riktigt välfärdad charmör. Gärna nyfull miljonär med egen flygmaskin. Fast jag har knappast upp, skaffar markebarn och hyres. Nej, mitt jobb är allt för kär, faktiskt allt mycket värd. Att vara sekreterare är inget liv, syns hur du kan inte sitta på min skämt. Jag måste vara på alla läsare, eller allt på programmet eller här på filmaffär. För jag tror och slår och sen så får de grammofon. Och sist men inte minst det som jag kan allra bäst utan prata strunt på folk i telefon. Hallå!